Ja, välkomna till sviten här. Då har vi bland annat egen telefon. Om man vill ringa. Vi har en sån här modern hårfräs. Jag har fläkt. Utifall att det blir jävligt varmt här eftersom det är minus 10 grader ute. Ett vattenglas och en säng från kriminalvården. Och här inne, här är spa-avdelningen.